Bolin, det är ett gammalt skämt. Det var ett antal personer som satt hemma hos Tommy. Och... Filma! Och... Nu ska jag ta något totalt överskattat. Att medverka i andras jävla sociala medier. Nej, men man pratar om överskattade saker. Vi ser en video på Facebook. Det är som att jag ska säga en sak till. iPhone. Hela livet är överskattat.